Tja allihopa, vi är mitt inne i stan på väg till Kungsträdgården, eller vi är på Kungsträdgården på väg till Grand Hotel. Utanför där ska vi träffa vår första kund för dagen, vi ska filma ett kortare intervjuprojekt. Sen därefter drar vi vidare till ett annat ställe, så det är fullt upp idag, vi får bara hänga med. Det är två olika typer av kunder, helt olika kunder. Den första vi ska träffa nu är en stor kund, det är liksom ett jätteföretag. Jag tror det är en av världens största techbolag. Så det är riktigt så, kostym och alltihopa, väldigt strikt. Man har en väldigt tydlig så här, grafisk manual, så du kan inte göra fel. Alltså, du måste följa varenda liten specifikation som de säger. För annars godkänner de inte filmen. Och då plötsligt blir det mitt fel, det blir min kostnad för att försöka göra om det. Så man måste verkligen hålla allt i koll här. Vilket jag har. Jag har faktiskt läst igenom alltihopa, så jag har koll på vad de vill. Den andra kunden, en gammal god vän, har också ett stort bolag, men inte lika stort. Lite mer öppen, lite mer kreativ, lite mer brainstorming. Både fördelar och nackdelar med båda och. Men just i det här fallet så är det good vibes. Man bara försöker få till någonting riktigt häftigt. Jag är precis klar, gick jättebra. Ska ta tåget till nästa kund. Där, vi är i Östertälje. Alltså jobba med olika kunder i de här nivåerna. Jag tycker inte den ena behöver utesluta den andra. För mig är det skönt liksom variera olika kvaliteter, träffa olika typer av människor. Ronny, nästa kund. Äntligen hemma. Jag tänkte avsluta tre grejer som jag skulle säga kommer med fördelen att jobba med så många olika typer av kunder. För det första, om du är väldigt ny, så bulkar du upp liksom. Och du behöver bulka upp för att få igång en viss ekonomi. För det kommer alltid vara grejer man vill köpa. Det är bra för företagen när det blir även sämre tider liksom. Så definitivt jobba på så mycket som möjligt, oavsett vad det är för bransch, vad det är för typ av jobb, vad det är för typ av kund liksom. Bara kötta på liksom. Den andra delen kommer ju med att du får ju mer erfarenhet. Mer erfarenhet förstärker också ditt nätverk. Nätverket är utspritt över olika branscher, så du får liksom ett bättre spridning av ditt varumärke. Det som är du liksom, din stil eller vad du än gör som filmare liksom. Sen skulle jag säga absolut sista detaljen som gör att man definitivt ska tänka sig jobba över olika branscher. Det är ju att vissa branscher dör. Jag menar, det finns ju branscher som slutar och liksom behöver dina tjänster. Vad ska du göra då liksom? Du kan inte förlita dig på en specifik stil på det viset. Utan det är bättre att ha fötterna på alla möjliga ställen. Händer det att någon kunde inte vill jobba med det? Det är ingen fara, då hoppar du över till någon annan. Du kan jämna ut förluster med nya jobb liksom. Och det här är ju baserat på ren business och sund förnuft liksom. Som jag känner att har gjort att jag har kunnat leva som filmskapare. Det är skönt att vara hemma i alla fall. Hörni, vi ses nästa gång.